Så här ser den alltså ut. Insidan på min PVs passagerardörr. Jag har ju försökt göra den här bilen så användarvänlig som möjligt. Det har jag gjort med AC, elektrisk servostyrning, TFM RD-lina med ZF-växellåda och lite annat. Fina inredningar och sådär. En av de saker som jag tycker är ganska skönt och praktiskt och viktigt, det är det här. Fönsterhiss. Ni ser, här kommer den ner. Och där åker den upp igen. Så. Det är väldigt praktiskt. När bilen byggdes så användes utav någon anledning elfönsterhissar från Saab 9-5. Och de ser ut så här. Och de finns på alla möjliga ställen. Ni ser här konstruktionen. Originalhissen. Så där. Kommer den. Ni ser, så ser den ut där. Så. Men här ser ni problemet. Det är det. Den tar i motorn. För att de här PV-dörrarna är helt enkelt lite för tunna. Det funkar, men det skramlar, och på den här sidan har det funkat, men på andra sidan. Så här ser den fönsterhissen ut som satt på förarsidan. Det som har hänt på grund av att det är lite för trångt i dörren är att, ser ni här, den här vajern där, den ska löpa den där trissan där. Och så ska jag löpa i den trissan där. Och så åker den här hissanordningen upp och ner i den här skenan. När nu de där trissorna har hoppat ur så är de skitsvåra att få tillbaka igen. Det går inte. Eller kanske går. Jag har inte lyckats i alla fall. Den så hör till saken också att det här är själva hållaren som ska sitta på trissorna. Om ni ser så här, åka upp och ner. Och i den här hållaren vilar rutan. Där är originalhållaren, den är rostig och silikonet är kast och sådär. Framförallt så har det inte gått att fästa den på mer än ett ställe. En bult i den här anordningen. Så att den har hållit på att hoppa ur hela tiden och så rasar rutan ner och det är lite irriterande. Speciellt när det spöregnar. Jag tänkte så här, det här fixar jag. Så jag kollade på numret och beställde en bättre begagnad. Från skroten i Emmaboda. Jättefin, snabb leverans, gick bra och så. Men problemet är som sagt att det är för lite plats här inne. För hissmotorn landar ju så här någonting. Och när den sitter där så tar, som ni såg på andra sidan, så tar liksom rutan emot själva hissmotorn. Och det går inte, den kommer att fortsätta hoppa ur och tänker jag, nu jäklar så ska jag ta mig an ett projekt till så får vi se hur det går. Därför så beställde jag från Autolock, ett amerikanskt företag, så beställde jag hot rod hissar eller liksom eftermarknadskit. Och de ser ut så här. Fördelen med det som ska få se här är att motorn sitter längst ner. Och istället för att det är som på Saab-varianten, om ni kollar här, så ser ni att den går som en cirkel. Alltså, motorn är här. Här går vajern. Och så åker den ner i en cirkel. Och åker upp i en cirkel. Det gör att motorn måste alltså fästas mitt på dörren för att den där cirkeln ska funka. Den här kostar jag på ett annat sätt. Här ser ni skenan. Där är den. Och på den här plattan som är den som åker upp och ner så fäster man alltså hållaren. Så åker den upp och ner så här. Och då sitter motorn längst ner. Och istället för den här cirkelmojängen så, om ni kollar här, ser ni att det är en spiral här. Den skjuts ut i det här blå röret. Så den går åt sidan. Och därmed så har man inte tjocklighetsproblemet. För nu har jag gjort lite sådär, ni vet, som i matlagningsprogram. Tada! Jag har förberett lite. Det har jag gjort. Jag har nämligen testat hur det här skulle funka. Man köper dem i par. Och då ser ni att motorn, den hamnar liksom nere i dörren. Och rutan kommer ju bara hit ner. Så då har man inte det där tjocklighetsproblemet. Som ni pigga tittar kanske också lade märke till, så är det så här. Om den sitter så här, där nere i dörren, fast innanför, så går ju skenan hela vägen upp. Det är ju för långt. Det åtgärdar jag genom att koppla av den, som ni har sett där jag har gjort det.
Så nu är den avkopplad i rätt höjd så att den slutar på rätt ställe. Och det jag nu ska göra är att jag ska försöka få till fästena. Det är den här som ska sitta. Den ska sitta här med den nya fönsterhisshållaren. Och ska försöka få till den i de här gamla fästanordningarna. Ja, det var bakgrunden. En jäkla massa prat. Men det är lite komplicerat där. Med någon med tummen mitt i handen som jag. Men jag gör ett tappert försök så får vi se hur det går. Då kör vi!